back. Don't bleed on anything. Inte jag. Jag är jätteont om cash, men kanske Lasse. Yeah. Nej. Hey. Last chance. I have to power down the pod. Okay, what about the Nej, vi kan inte stå här. Nej. Come on. Fan om mig. All dead on the screen. Back to it, mes amis. 1950s London gangster movie. Oh, jag måste spara det där.